Yes, Johan, det är dags att ladda batterierna då för ytterligare en Svenska Cupen-match. Motala här i Sparbanken Linköping Arena imorgon. Om vi backar bandet lite till matchen mot Frillesås då. Vad tycker du att ni tar med er från den starten? Ja, men en bra första match tycker jag. Framförallt så var det kul att se spelglädjen som fanns liksom, och energin i spelet som jag tycker vi har haft under träningarna. Och fick vi komma ut med det på match också. Så att många fina kombinationer och så vidare. Sen är det klart att jag går att hitta lite misstiming och sådana saker. Men det är ju naturligt sin första match. Mm. Från i fjol då så ställer man om lite och experimenterar från att gå 5-2-3 till en 5-3-2-uppställning. Berätta lite kring det, vad tankarna går. Nej, men det är väl ett sätt att testa helt enkelt för kanske det blir lite bredare liksom i sortimentet, om man kan uttrycka sig så. Så får vi se lite vad som faller oss bäst sen och kanske beroende på vilka vi möter också emellanåt. Men just nu testar vi lite så här så får vi se var det landar. Mm, och en spelare som fick byta kant är Johan Löfstedt. Han berättade att du har varit i Norge och firat lite på tankarna och sen kom tillbaka med ett förslag. Berätta lite hur tanken är kring att byta kant med Johan. Ja, men det var mer en, liksom en nyfikenhet att se om det, hur det skulle kunna fungera. Liksom, efter mycket om och men så är Joel ändå någonstans en favorisering på sin vänstersida liksom lite grann. Va? Så att han, är de ju rätt så flexibla under spelets gång och byter mycket positioner. Så att det blir ju ofta en lek med siffror på något sätt ändå. Men så kan man se till Johans insats på träningarna som varit när han har spelat där och in i matchen så ser han sett jättebra ut. Liksom, så att, tittar man han... Visst, han har startat som vänstermittfältare förut, men kanske var som farligast då efter en sag när han har kommit över på andra sidan och attackerat därifrån. Så det är väl ett naturligt läge egentligen. Hur tycker du att det där liksom föll ut på matchen? Ja, men jag tycker så bra som jag kan begära. Min första match bättre tycker jag också. Tycker jag. Han och Felix hade några fina kombinationer och visat att de kan bli rätt så farliga på den sidan emellanåt. Va? Så att det går att hitta många olika varianter. Vänta Motala, ett lag som då vi ska försöka ta 2 poäng mot det siktet på finalspelet. Berätta, vad har vi för motståndare tror du? Nu är det tidigt på säsongen, men man har ju mött Motala ett x antal gånger liksom. Ja, det är väldigt speciellt att möta så här tidigt ändå på något sätt. De har väl gjort någon träningsmatch och något pass på stor is, övrigt är mycket rink. Så att de är ju rätt så bollskickliga, skridskostarka sådär och gillar att ha bollen mycket, spelar med stort tålamod och vrider och vänder och passar mycket. Va? Så att vi får se lite hur de tänker agera här nu mot oss helt enkelt. Men det är bra lag och fysiskt starka liksom, så att det kommer att bli tufft som vanligt. Kommer du ändra på något från förra matchen? Ja, vi får se. Vi tränar nu först här, får se lite hur det ser ut och mellan vad som är tillgängligt och så vidare. Så att, vi får se lite på. Lycka till. Tack.